Det ska du få chansen till nu. Det här är Vakna med Ola, Malin och Faro. Ja, god morgon. Varför känns det som att jag har haft min stora dag i 4,5 år? Ja, 12-åriga Marcus från Borlänge ska få prata i radio idag. Sen blev du bara kvar här. Sen blev jag kvar. Det var ju ungefär så det var faktiskt. Ja, det var ungefär så det började en gång i tiden. Vår inkvoterade homosexuella är här nu. Who the lady? Ja. Ja, nu tänkte du på Fab Freddy. Jag tänkte på dig faktiskt. Fab Freddy, Fantastiska Faro. Vem var först? Jag undrar när han kom på det där Fab Freddy. Ja, det är sant. Det en rip av Fantastiska Faro? Borde jag söka patent Nej, på det här namnet? Nej, det borde du inte. Kommer det en ny som kommer kalla sig Fantastiska Fabian snart? Då det är jag kan rökt. Vara så. Kan vi inte göra så här? Fabian. Att vi går liksom rätt in i ämnet som vår konsult brukar säga att vi ska göra. Här kommer Faros. Vad tråkigt vi skulle ha om vi gjorde som vår konsult sa. Nu blir det... Diss! Oh! Jag har hissat, nu blir det dissar. Jajamän. Ja, så här är det ju att vi behöver ju inte stata det här mer nu, att jag gillar väldigt mycket. Jag har två stora passioner i livet förutom sex. Det är spa och flyga, som jag älskar över allt annat. Absolut. Men en sak som dillchips också. Ja, men dillchips tycker jag är en grädda på mosberget. Ja. Dillchipsen, de är oftast i kombination med det här. Jag äter dillchips i bastun, jag äter dillchips på flyget. Det är en kombinationsaktivitet, jag håller med. Absolut. Lite marigt när man ska ligga, det blir lite smuligt kan det bli. Ja, men det går det också. Men vad heter en sak som jag har reagerat på då, det är att när man flyger så är det ju väldigt roddigt. Och det är ju roddigt på ett sätt så här som vi... Det man inte förstår egentligen, varför är det så här? Jag kan ju till exempel, jag känner mig aldrig så mycket badass som när jag kommer på att jag inte har satt på flight mode när vi landar. Mm. Att jag flyger till hela, jag bara, boys are getting down. Ja, living a vida loca liksom. Jag flög utan flight mode på. Och jag tänker, ska min lilla mobil störa och sånt där? Jag vet inte det, ja. Men då är en sak jag tänkt på, det är det här att alla flygplatser i Europa har ju sån här self-baggage drop. Det betyder att du själv får lägga på bagaget på bandet, blippa och så åker iväg. Ja. Men det är ändå jättekrångligt att göra det där. Det är ändå som att så här, du får inte gå... Det är bara på Bromma flygplats där du får göra det helt själv. För de har tagit bort personalen helt och hållet. Ja, så ja, det här... de har en kvar i restaurangen. De har en kille kvar i restaurangen, sen får du göra allting själv. Men på alla andra flygplatser, då är det ändå så här, ja, du ska lägga på bagaget själv, men du kan inte göra det. Sorry, sir, you cannot put on the luggage on the treadmill unless I have your boarding card. Sorry, sir. Jag bara... Jaha, but yourself, no, you need to print out the baggage tag and put it on and then you need a boarding pass that you need to show over there. And when you show it over there, you can go to the first floor and on the first floor you get a stamp to go down to the second floor where you can put your luggage on there. Jag bara, nej men herregud, det här är bara krångligt. Lös det bara. Lös det bara. Det fyller ju ingen som helst funktion. Jag fattar inte den här grejen. Idén med det är att det ska vara smidigt. Det är inte smidigt. När man flyger så är man follad och göra saker som man, så här. Och jag tänker också så här. De som står i det här, pip, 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 ta av de skorna, känna, man ska gå igenom säkerhetskontroll. Och väljer ut alla med utländskt utseende och kallar exakt. Det för random selected for security. Hur många tunga terrorister har de tagit? Hur många har, fan jag åkte fast i säkerhetskontroll. Jävlar! Ja, de har ju, det här är ju ställs förut, de har på sin höjd tagit en asiatisk kvinna med torkad fisk. Men... Det är liksom max det de har gjort. Eller så har de tagit massor och vi inte vet det. Jag tror att de gör ett bra jobb. Nej, vet du vad jag tror? Jag tror att det är ett spel för gallerierna. Jag tror att de finns där för att vi ska tro. Jag tror att det är exakt samma sak som säkerhetsbälte på flygplan. Att om man störtar, då måste man ha säkerhetsbälte på sig. För det kan gå illa annars. Jag, bara, jag vet inte om det här bältet är det som kommer att... Hade han haft bälte på sig nu, då hade han klarat sig. Man bara... Det kanske bara är låtsas såhär, de här scanning-grejer när man går igenom. Det kanske bara är på låtsas. Det är bara ljus liksom. De står med en klick och bara bing, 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 bing. Oj, random search. Typiskt. Det jag såg däremot när jag var i Frankrike i helgen. Då var det alltså en kille som hade köpt en ny resväska och den hade digital bagagetag i väskan. Så på sidan av väskan så var hans bagagetag. Smart. Och det kändes bara som istället för den här kladdiga som man måste sätta fast. Alltså, men vet du vad? Smart och dåligt, men vad händer när det där slutar fungera? Ja, då hamnar din väska Buenos i Aires. I Kongo. Ja, om du frågar Regina Lund så är det i Kongo. Jag kände att han lever på 20-30-talet. Ja, det var ju inte konstigt att du kände det. Som gillar teknik. Ja, nej. Jag kände direkt att här finns det möjlighet att köpa mera teknikgrejer. Jag känner nej för den där, jag gillar lappar. Fantastiska Faro. Vi dissade upplevelsen på flygplatser, eller? Nej, men jag tycker att det är med self-baggage drop. Låt folk sköta sig själva i så fall. Ja. Folk kan väl, de vet att de ska sitta ner på planet, de vet att de ska vara där. Låt, alltså du vet, jag tror inte att det hade varit panik om man fick gå dit och lägga på och greja själv.
Är det här vår tids kyrka, tänker jag? Alltså, i kyrkan är det väldigt mycket så här, när ska jag stå, när ska jag sitta? Ja. Hur kan jag bete mig? En sak kan jag ju säga av erfarenhet. När kaptenen har sagt på seatbelt-sign-skylten, då ska man inte resa sig och gå på toa. Nej, det vet ni ju hur det gick. Hälsningar från Air France. Tack så mycket, fantastiska Faro. Det var så lite. Jag kan inte alltid hålla hög nivå. Nej, jag vet. Det är lugnt. Jag gillar det. Oh, jag vill veta hur det gick hos din... Nej, jag vet. Alltså, om du också tyckte att det här var dödsroligt som jag gjorde, så tryck på prenumerera-knappen. Det finns hur mycket klipp som helst. Och fortsätt att följa oss.